Vi hade trott på förhand att Kalmar skulle ta initiativet, men så småningom så kom Syrianska in i matchen. Razak och Motoyossi tillbaka efter avstängning. Han gör ju en fantastisk prestation när han driver fram och så skaffar sig ett skottläge och ett kyligt avslut. 1-0 till Syrianska, 33 matchminuten. Och Motoyossis andra mål i Syrianska tröjan dessförinnan då tidigare under säsongen, ett mål i Gais. Tredje totalt alltså i Allsvenskan. Mycket viktig 1-0-ledning här för Södertälje-laget. Vi ser att han håller ifrån sig Emil Norin innan han skjuter. Charbel Toma kommer in knappt kvarten in i andra halvlek och det var ett lyckosamt inhopp. Det första han gör här är att ta emot den passningen från Felix och så gör han en dragning och så sätter han upp bollen i nedtaket. Efter 1 minut och 20 sekunder spel så ger Charbel Toma assyriska ledning med 2-0. Vilt jubel på läktarna. Syrianska på väg mot en 3-poängare på hemmaplan. Charbel Toma har haft problem med sina ljumskar och det var ju ett tag sedan han var med. Men nu kom han in i hetluften direkt och såg till här att Syrianska hade en 2-målsledning. Men det krympte 10 minuter senare. En vänsterhörna för Kalmar, Tobias Eriksson, och den nickar Erik Israelsson in. Hans 5:e för säsongen och 2-1 reducerat. Matchminut 69. Då kunde man misstänka en riktig Kalmar-offensiv i jakten på en kvittering mot slutet. Men ingen riktig fart på smålänningarna denna dag på Södertälje fotbollsarena. Syrianska kunde hålla undan och på tilläggstid så kunde man till och med gjort ytterligare ett mål. Vi ser Ojal här framspelad av Charbel Toma. Och Etrit Berisha får göra en fotparad. Erskan, Melke Michel och hans mannar kan konstatera att Syrianska tog 3 ytterst värdefulla poäng. Närmar sig lagen nu ovanför i tabellen. Är uppe på 21 poäng efter 2-1-seger hemma mot Kalmar. Smålänningarna kvar på 34 poäng i tabellen.